Håkan här. Har du testat Wim Hofs andningsteknik? Jag brukar säga att det är ungefär som att ta en supervitamin. Att få in så mycket syre och göra de här andningsuppehållen. Enligt Wim Hof så är det oerhört hälsosamt. Och jag kan nog bekräfta det. Jag mår väldigt bra av att göra det här. Jag inleder varje min morgonmeditation med Wim Hofs andningsteknik. Och jag lyssnar faktiskt på min egen guidning. Och den ligger i den här paketet som finns på femdershoppen.se, Skaparkraften. Den är nästan en timme lång, men jag tycker att jag är värd att bygga upp dagen under en timme tidigt på morgon. Så är du intresserad av den här andningstekniken och testa den, så finns det även på YouTube så du kan prova. Och vill du ha efterföljande meditationer för att bygga självbild och måla framtid, att gå och komma djupt, djupt in i dig själv, då ska du kolla in det här paketet Skaparkraften som finns på Femdershoppen. Det var tipset idag. Tjing!